Jag är från Malmö. Vart jag än kommer så representerar jag Malmö. Den jag har blivit, det är tack vare Malmö. Det är där man har växt upp. Klart man har lärt sig mycket under min resa till idag. Man har formats som människa, men allt började i Malmö. Jag känner mig som en riktig Malmöpåg. Jag rör mig på ett Malmö-sätt. Jag tycker jag pratar på ett Malmö-sätt. Så allt är Malmö för mig. Det är där jag gick i skolan, det är där jag hängde med polarna, det är där jag gjorde dumheter. Det är där man var fri på något sätt. För det riktiga hade inte börjat än. Och det är där min story är. Och få den här möjligheten, komma och möta det dit. För någonstans i mig är det fortfarande mitt lag. Även om jag representerar PSG, Juventus eller de här andra klubbarna, så är det ändå fortfarande mitt lag. Det finns inget annat för mig. Jag följer ju MFF. Jag kan inte se alla matcher med tanke på mitt eget schema, men jag följer det som händer. Vem var det som sa det? Det var Maximilian. Han sa, pappa, du måste vara snäll nu mot Malmö. Okej, sa jag. Medan Vincent var med PSG. Det varierar, men innerst inne tror jag båda är en Malmö-fan. Jag har försökt förklara till dem. Det är där vi är ifrån, även om de är uppväxta Paris, Milano, Barcelona. Det är Malmö, det är vårt riktiga hem. Jag och Helena, vi försöker hela tiden förklara Malmö. Huset som vi sålde, biohuset. Så, ja. MFF har alltid haft bra publik, bra fans. Nu med den nya arenan blir det ju, stämningen blir på ett annat sätt. När jag spelade vi på stadion och då, vi hade, jag tror under det året vi var i Superettan på väg, när vi kom upp i Allsvenskan, då började den här publikfesten, det här trycket. Det är en sån energi och motivation. Det här lilla extra man behöver, för ibland det räcker med en liten sak från publiken för att kicka igång spelaren, för att avgöra en match. Det är viktigt. Och som jag har sett i de matcherna jag har sett då, så har de sina fans 100% bakom sig, men inte 200%. Och sen är det som har hänt i klubben nu med all den framgången med Champions League, vunnit två allsvenskan i rad, 2 ligatitlar. Hade jag varit i MFF, klart jag hade sagt yes, jag ska vidare, jag ska till och med vinna Champions League. Man måste tänka så som fotbollsspelare för att få ut maximalt när man väl är på plan. Men realistiskt så tror jag inte de kommer gå vidare. Men jag vänder på det. För dem är det en lärdom att vara med i Champions League. Få möta de här lagen. Få känna på det, hur det är. Höra låten av Champions League innan matchen. Hur det känns. För folket, för att kunna komma till en arena i din egen hemstad och kunna se en Champions League-match. Kunna se Real Madrid komma på plats. PSG. Hur ofta händer det? Det händer inte ofta. Det är de momenten man kommer komma ihåg långt framöver. Det är det som kommer lägga minnesstatusen för klubben. Det är de bilderna man kommer att se när man går igenom hallen i arenan, tunneln, de här bilderna från Champions League. Och det är det man ska ta lärdom av och utnyttja det. Få komma hem och möta MFF i Champions League, det är liksom the perfect match. Det kunde inte bli bättre. Eller det kan inte bli bättre. Det är ett minne för livet. Vinna eller förlora, det kommer ändå vara ett minne för livet. Så det är en moment jag ska njuta av. Och det är något jag aldrig ska eller kommer glömma. Jag tror vi hade kunnat fylla hela Malmö i en arena om det hade funnits plats. Men det finns ju inte det. Och jag lovade att hela Malmö kommer få höra matchen
Och nu vill jag se till så att alla ska få se matchen. Och just därför har vi arrangerat en storbildsskärm på Stortorget där alla är välkomna. Min dröm är att vinna Champions League. Jag gör allt för att vinna Champions League. Jag vill vinna Champions League, men jag vet hur det funkar. Hur bra man än är just nu har inget med att göra hur bra man är när februari-mars kommer. För då kommer det momenten där du ska vara som bäst, på topp. Jag tar med mig all den energin, all den där pressen. Allt det där alla väntar på en, alla väntar på att man ska komma hem. Allt det där till att få ut det genom mitt spel. Dela ut den här spelglädjen till allihop som kommer dit. För som jag sa, det ska vara ett minne för livet. Nu representerar jag PSG och jag kommer göra allt för att vinna för mitt PSG och för att man ska göra mål. Så själva under 90 minuter då är jag den maskinen. Det är djuret som ska göra mitt jobb. Man ska komma dit och njuta av varje sekund som går. Det kommer inte hända att Zlatan kommer skapas i en andra fas. Och komma hem och få möta sitt eget lag, det finns inte. Man ska komma ihåg det resten av livet. Det kommer inte hända igen. Även om det är mig själv jag snackar. För jag vet redan om det. Det här är en vision som jag sett länge, att jag ska komma hem och få spela med mitt lag och få möta MFF. Tro mig, jag kommer njuta av varje sekund. Kom ihåg när jag spelade en landskamp där. Man triggades igång, man fick det här adrenalinet. Men tänk det här, det är på riktigt. Det går inte att beskriva. Jag kan bara tänka mig utanför hotellet hur det kommer att vara. Det kommer att vara kaos överallt. Men det ser jag som positivt, för det är något som händer. Det känns på riktigt allting. Vi skulle ha haft ett Colosseum bara, där vi skulle ha fyllt hela.